Och välkomna till Prevent och webbinariet Hybridarbete. Är det ett dilemma för chefen? Prevent drivs av arbetsmarknadens parter, det vill säga Svenskt Näringsliv, LO och PTK. Och vårt uppdrag är att ge stöd i arbetsmiljöarbetet till arbetsplatser. Vi gör det på olika sätt. Vi har utbildningar om arbetsmiljö både lärarledda utbildningar och webbutbildningar. Vi har böcker och material och så har vi verktyg och metoder som man kan använda i arbetsmiljöarbetet till exempel checklister och enkäter. Och så förmedlar vi kunskap genom seminarier och webbinarier så som idag. Jag heter Lisa Markström och jag jobbar som projektledare på vår utvecklingsavdelning. Där arbetar vi med att ta fram nya produkter och ta om hand om de vi redan har. Idag är jag moderator. Undersökningar visar att många anställda uppskattar flexibiliteten med att kunna jobba både på distans och på kontoret. Och det är ju det vi kallar för, för hybridarbete. När vi ibland ses på plats, ibland har vi möten på distans och ibland i en mix. Men hur förändras uppdraget för cheferna och deras arbetsmiljö? Och Vilka utmaningar finns och vad finns det för strategier för att navigera rätt? Det kommer vi prata om idag. I samband med att ni anmälde er till webbinariet så hade ni också chansen att skicka in frågor. Och vi har fått jättemånga frågor. Stort tack för dem. De har vi använt för att styra innehållet på webbinariet. Några av frågorna kommer vi också svara på på slutet i en frågestund en del frågor handlar om det här med arbetsrätt, lagar och regler. Och det kommer vi inte beröra under det här webbinariet. Då vill jag hänvisa till Arbetsmiljöverkets webbplats till de webbplatser som era arbetsgivare och arbetstagarorganisationer har och till prevent.se. Med mig i studion idag har jag Frida Skog som jobbar som organisationspsykolog och Anki Udd, som är ledarutvecklare. Och jag börjar med att välkomna Frida. Välkommen, Frida. Tack. Vill du lite kort presentera dig och berätta om din koppling till dagens tema? Ja, det kan jag göra. Jag jobbar som organisationspsykolog på ett företag som heter Sandal Partners Stockholm. Och vi jobbar ju med organisationsutveckling på alla sätt. Eh, och, och Det finns ingen organisation utan människor. Så då behöver man tänka, ibland, mångåriga samarbeten för att öka innovationskraften. Ja, då jobbar man på ett sätt, kanske med ledarprogram och medarbetarprogram. Och en annan gång är det en medarbetare som vill ha coaching för att begripa sin nya roll eller sitt nya uppdrag. En annan gång är det en grupp eller en ledningsgrupp som behöver utvecklas för att de ska klara det de är till för och få den effekt som de behöver få. Det är alla upptänkliga sätt att jobba med människor och organisationer. Det är min ingång. Välkommen hit. Vad kul att du är här. Och för en tid sen skrev en kollega till dig, Eva Birgersson, ett inlägg om med rubriken Klart att medarbetarna ska få jobba hemma, eller? Och I den artikeln eller bloggen så beskriver hon att vi tenderar till att tänka ganska mycket här och nu. Vi tänker på utefter personliga behov. Mm. Och Det här får också konsekvenser för när vi i organisationen försöker eh, leta fram hur vi ska jobba med hybridarbete. Vill du berätta mer om det? Jättegärna. Jag läste också den där, och inspirerad av den läste jag bland annat då, eller det som bland annat ligger till grund för en, en artikel i Harvard Business Review av Amy Edmondson från eh, Harvard och Mark Mortensen från Insead. Eh, och, men inflödet till den här artikeln är ju fler, mer än det, men det de gav den här texten som var så himla bra, det var en sån här fyrfältare. Fyrfältare är så bra, för man kan hålla dem i huvudet och så där. Och eh, de pratar om eh, det employee-offer, alltså medarbetarerbjudandet. Men de menar ju inte bara det när vi ska rekrytera människor utan också för de som redan är här. Så att hur bygger vi, hur måste vi tänka om vi ska både på kortsiktigt och långsiktigt få? Eh, både det ur händerna som vi behöver, med den kvaliteten vi behöver men också ha medarbetare som trivs och utvecklas och mår bra. Och eh, här glömmer jag ofta chefer bort sig själva. De är också medarbetare som ska få saker ur händerna och trivas och må bra och utvecklas. Och då tyckte vi, både jag och Eva och, eh, tror jag, många fler att den här modellen var så väldigt, väldigt bra och tydlig. Och Det som du sa där, det var ju att ja, vi tänker lite kortsiktigt. Vi tänker på det materiella. Vi tänker på det individuella i första hand. Och det, där, det materiella i den här bilden, det är ju ja, men förmånspaket och fysisk arbetsplats och, och lönenivåer, utrustning, grad av flexibilitet och så där. Och det är ofta en en-till-en-förhandling. En poäng med det här är, låt det inte bli en en-till-en-förhandling bara. För att om det här ska funka och bli bra och vi ska må bra då måste vi också ha en känsla av tillhörighet. Det behövs för kvaliteten i det vi gör också. Och, eh, tillhörighet, det, ja, det är klart att det är saker som sammanhållning och gruppsaker som bygger grupputveckling som chefer måste ha koll på. Vad är det som kommer bygga bästa gruppen här för att vi ska, få, vi ska kunna göra det som har gruppbaserade mål? Men eh, tillhörighet byggs också av att vi kan hålla varandra ansvarsskyldiga på jobbet. Att jag kan eh, ge feedback till en kollega, känna den tillräckligt för att säga att, den här, att du var sen här, det ställde till det för mig. Eller, och kunna ha de konversationerna. Och tillhörighet är ju jättetydligt länkat till hälsa. Så får vi till den så kommer vi ha mindre sjukskrivningar, bara en sån sak. Vi behöver också tänka på utveckling. Och här ligger ju befordran, till exempel, som ju inte är en förmån utan det är något man får för att man redan har visat att det här, jag är redo för något nytt. Det är utbildningar man får åka på, det kan vara jobbrotationer, att jag kan få, nya, ny, få liksom bidra på nya sätt på nya platser, få nya, träna på nya färdigheter till exempel. Det där behöver vi också. Men den här missar vi ofta, eller vi förlägger den till en workshop vart tredje år med en konsult. Alltså, prata om mening och syfte. Det här behöver också vara med. Eh, och det får inte bli en floskel som man skriver i någon genomskinlig eh, dekal i entrén. Det är inte dåligt, det är klart det ska vara det också. Men att jag som chef behöver kunna berätta varför det är de här materiella förutsättningarna varför vi satsar på den här utvecklingen, varför vi bygger tillhörighet på de här Sättet. Det har ju att göra med varför vi finns till och hur jackar det in i dina värderingar? Eh, hur är du, min medarbetare, Eller fråga sig själv, hur jackar det in i mina värderingar? Det jag tycker är viktigt. Eh, så att, att, att få med sig alla fyra pusselbitarna det var en jätteviktig eh, poäng med den här modellen. och Det är därför det där frågetecknet kommer. Klart medarbetarna ska få jobba hemifrån. Eller får man med allt det här om alla får det? Det var en ledande fråga. Mm. Och Hur ska man läsa den här modellen? då? Är det någon del som är extra viktig? Eh, nej, <laughs> det är inte någon del som är extra viktig. Och det där är super. Vi, vi tänker ju lätt sek sekventiellt, liksom. och det får man inte göra här. Det är en, det är en fallgrop. Um, utan alla delar är lika viktiga. Uh, vi kommer att... Jag klickade inte fram hela. Det här är viktigt. Vi kommer att missa saker på lång sikt och kollektivt om vi fokuserar för mycket på det materiella. Så måste man läsa den. Att en del saker som utveckling, och mening och syfte det upplever vi på lång sikt och vi upplever det kollektivt. Um, och det materiella upplever vi mycket mer kortsiktigt här och nu och mer som individer. Så ska den läsas. Och att de faktiskt kannibaliserar på varandra, de här bitarna. Satsar du jättehårt på en, så kommer ni tappa något i en av de andra. Mm. Så ska den läsas. Mm. Mm. Och utifrån ett ledarperspektiv, eller ledarrollen då, eh, vad, vad ska man liksom tänka på då för att få bra effekter? Ja, jag tror att en sak man ska tänka på det är att ingen av de här rutorna är nåt mjukt värde, utan det här är riktiga värden som ingår i ditt jobb. Du behöver ha lite koll på hur man utvecklar grupper. Du behöver kunna gestalta varför ni finns och varför det betyder något för den enskilda medarbetaren. Om man läser modellen på tvärsen så, här, så hänger ju mening och syfte jättetydligt ihop med individers motivation. Så att, så att kunna gestalta liksom varför och orka fråga folk hur bidrar du till helheten. Hur bygger du kultur? Så här gör jag. Där är liksom nycklarna, tror jag, i ledarrollen. Mm. Och var ligger fallgroparna? En tror jag är just att, det inte, att man, man behandlar de här fyra aspekterna lite sekventiellt. Att jag rekryterar som chef och sen kanske HR har ett onboarding-paket och sen kanske vi har en, en samarbetspartner som hjälper oss med värdeord. Och sen så kanske tillhörighet, det tänker vi det att vi köper in fruktkorgar. Nu raljerar jag en aning, men att man, man, in, man, in, man missar att de här både hänger ihop och att det är ständigt pågående cykler och inte en sekvens. Det är en fallgrop. Och, eh, att vi är lite oförberedda som chefer på frågan om varför. Varför får jag inte jobba hemifrån mer? Mm. Eh, varför tar du ifrån mig den här grejen som skulle lösa hela mitt livspussel? kanske, och Vi måste kunna svara på de där frågorna. Mm. och Sen tror jag vi missar som chefer att kravställa relationsskapande. Det ingår också i jobbet här. Mm. Vad menas med det? Um, du är inte bara någon som ska genomföra uppgifter. Det gäller färre och färre på jobbet idag. Vi har så, såna jättestora behov av att koordinera relationer för att få saker gjorda med tillräcklig kvalitet. Det låter lite teoretiskt, här, men enda den enda rimliga konsekvensen av det är att jag som medarbetare också har en, har en del i mitt jobb. Att, var, att veta något om mina kollegor, att ha lite kontakt med dem, um, det ingår också. Tack så mycket för nu, Frida. Du kommer tillbaka senare. Tack. Nu ska vi få träffa Anki, som ska dela med sig av sin kunskap och sina erfarenheter. Välkommen hit, Anki. Tack så mycket, Lisa. Vem är du? Eh, som sagt, Anki Udd, ledarskapsutvecklare på chefsorganisationen Ledarna. Eh, mitt expertområde där är det vi på Ledarna kallar Hållbara chefer. Och det handlar om att chefer ska ha rimliga organisatoriska förutsättningar för att kunna hantera alla delar i sina chefsuppdrag. Mm. Så kan man säga. Mm. Mm. Vad tänker du om det som Frida berättade här? och Vad är dina reflektioner kring det? Jag tycker den här pusselbilden som Frida pratar kring... Det finns mycket klokskap i den. Och att, inte minst att det hänger ihop, precis som Frida verkligen tryckte på. Eh, när det fungerar och när det går bra så tror jag att de flesta chefer och ledare vill till gå individuella behov. Eh, och kan man det, ja, det är mycket positivt med det, för det ökar ofta medarbetarnöjdheten. Men i chefens uppdrag där ligger det också att se till helheten. Vad behöver den här gruppen? Vad betyder, behöver den här verksamheten på lite längre sikt? Och då är det inte alltid möjligt att gå enskilda individers behov. Så kan man säga. Mm. Eh, vi har ju kunnat ta del, precis som du nämnde i introduktionen eller introt, att eh, vi har kunnat se undersökningar både chefer och medarbetare upplever mycket positivt med att kunna eh, jobba delvis på distans för att få ihop livspusslet. Och våra egna undersökningar på ledarna visar att också chefer ser den här möjligheten och de positiva delarna. Sju av tio chefer önskar även framgent att jobba mellan en till tre dagar på distans. Så det är inte bara medarbetarnas önskemål, utan även chefer. Men frågan är ju då, vad händer med den organisatoriska effektiviteten? Och det här är faktiskt något som chefer oroas över. I ledarnas egen rapport, Framtiden efter det nya normala, som vi genomförde i oktober 2022, då har drygt 5 000 chefer svarat på ett antal frågor, och bland annat några som handlar just om hybrid och distansledarskap. Och en majoritet av cheferna de oroar sig framförallt när det rör relationer till medarbetare. Och de är också splittrade över hur organisationens produktivitet ska påverkas. Jag tänkte visa en, ett diagram ur den här rapporten. Och här kan vi se att 72 procent av cheferna, alltså drygt sju av 10 chefer, de ser möjligheterna för medarbetare att få en bättre balans mellan privat och arbetsliv, det vi brukar kalla livspusslet. Samtidigt menar 6 av 10 chefer att behovet av strukturer och arbetsprocesser kan öka som en konsekvens. Och förmodligen för att man tappar mycket av det här spontana. Man stämmer av snabbt i korridoren och så vidare. Och för egen del så bedömer också cheferna själva, drygt hälften att planerade möten kommer bli fler under en vecka för dig som chef. Återigen tror jag att det här handlar om att du tappar de här snabba avstämningarna som vi ofta gör när vi är på plats. Eh, och behovet av formell och hierarkisk struktur och ansvarsfördelning, där tror ungefär hälften att nej, men det kommer inte påverka särskilt mycket. Men sen ser vi i de två sista staplarna att effektiviteten i arbetet som organisation som helhet, här är cheferna ganska splittrade. Det är, ungefär lika, det är lika många som tror att den minskar som att den ökar. Och det som sticker ut i det här diagrammet det är den sista stapeln. Att man tror att möjligheten för anställda att ta del av och bidra till sammanhållning och organisationskultur den påverkas väldigt negativt, eller påverkas negativt. Mm. Och hur påverkar chefernas eget arbete av att jobba på distans? Mm. Och av en händelse har vi naturligtvis frågat om det också. I samma undersökning så har då cheferna svarat på och beskrivit hur deras arbete och tillvaro påverkas av det hybrida arbetslivet. Och som vi ser här så tycker även chefer, en stor andel chefer att livspusslet blir lättare att få ihop. Man upplever också, drygt hälften, att man jobbar mer effektivt. Och som chef, är du på plats på kontoret de flesta chefer upplever att arbetet är ganska disruptivt. Alltså man blir avbruten ofta, det händer saker, så man hinner jobba mer fokuserat och utan avbrott hemma, så man upplever att det blir mer effektivt. Men de, det är en ganska stor andel också som menar att den arbetsrelaterade stressen minskar, och förmodligen av samma skäl, att man får jobba mer fokuserat och utan avbrott. Men återigen är det relationella här som chefer är oroade över. Det gäller både relationen till närmaste chef där var fjärde, fjärde chef eh, tror att den kan påverkas negativt och det som sticker ut här är relationen mellan chefen och medarbetaren där nästan 60 tror att den påverkas negativt. Mm. Har cheferna tillräcklig kunskap för att utöva ledarskap på distans? Bra fråga. Jag personligen tror att det är inget nytt ledarskap vi pratar om egentligen, i egentlig mening. Däremot är det ett ledarskap som behöver utövas i, i nya kanaler, i digitala kanaler. Och det ju, Ja, det är ju lite olika förutsättningar, andra förutsättningar, för chefer. Vi har också frågat cheferna själva, vad behöver de för utvecklingsbehov för att kunna hantera det här nya arbetslivet? Och 30 bedömer att de inte behöver någon särskild kompetensutveckling alls. Ungefär lika många ser ett behov av ledarskapskompetens och var fjärde chef säger att de behöver teknisk kompetens för att kunna utnyttja de verktyg, digitala verktyg som finns så man kan liksom, ja, optimera användningen av dem. I en helt ny rapport som vi har släppt alldeles nyligen, Att vara chef 2023 där frågar vi chefer om hur de organisatoriska förutsättningarna ser ut för att hantera olika delar av chefsuppdragen. Och den här frågan om vilket stöd man får när det gäller att leda i det hybrida arbetslivet, den är ny för i år. Och här ser vi att chefer, det är väldigt få chefer som upplever att de får det stödet hos sina arbetsgivare. Det är bara tre av tio som anser att de får tillräckligt stöd för att hantera uppdraget. Så här har jag arbetsgivare en uppgift att utveckla det stöd, att stötta chefer så att de blir bekvämare här och känner att de ja, kan hantera den nya situationen. Helt enkelt. Mm. Vad skulle du säga då? Är det helt enkelt bättre om, uh, ur chefernas perspektiv om man har medarbetarna på plats på jobbet? Jag tror att många chefer svarar ja, så vill jag ha det, och andra säger Nej, så behöver det inte vara, för chefer själva ser ju också stora möjligheter och många vill ju faktiskt själva kunna ha den här flexibiliteten. Jag tror att... För det första tror jag inte det realistiskt att vi kan backa tillbaka bandet. Alltså, nu har vi fått så mycket erfarenheter på grund av pandemin så det går inte att gå tillbaka till det som var normalt då. Däremot behöver jag som chef fundera på... När jag, funderar, när jag beslutar om hur vi ska ha det Nummer ett är verksamhetens behov styr, eh, alltid. Eh, mitt uppdrag som chef är att se till att ha en fungerande verksamhet tillsammans med mina medarbetare. Eh, för det andra så tror jag också att jag som chef behöver rannsaka mig själv lite grann. Eh, är det mina behov jag tar beslut ifrån eller är det verksamhetens? För Chefer är också individer med egna önskemål. Och En del vill ha människor omkring sig, de får energi av det. De vill ha det mycket, många människor omkring sig hela tiden, medan andra har en annan upplevelse. Så det är viktigt att fundera över varför tar jag det här beslutet. helt enkelt. Mm. Stort tack, Anki. Du ska få stanna kvar här. Mm. Och så passar jag på att välkomna Frida upp hit till oss. Hej igen, Frida. Hej. Vad tänker du om det som Anki har pratat om och berättat? Massor av saker, tänker jag. Det är alltid underbart med lite data på det man har misstänkt och anat och också kunna säga att så där trodde jag det var, men så var det kanske inte. Då. Jätte det är bra att få se det. Och så tänkte jag verkligen på det där med frågan, eh, vem är det här bra för? Individen eller mig, eller är det bra för gruppen? Och jag tänker som psykolog, vi, miss, vi missar ofta att individer i längden motiveras jättetydligt av att gruppen åstadkommer något. Men vi som individer vet sällan det. Så när någon frågar oss, vad, vad motiverar dig? Mm. Um, ja, men då har vi inte riktigt koll på det. Så att man som chef också tänker, både jag och mina medarbetare kommer behöva i längden se att gruppen åstadkommer någonting. Och det där med att ja, det är sant att medarbetare och chefer säger jag kan fokusera, jag får göra en sak i taget när jag jobbar hemma. Det man eh, missar över tid det är ju en grupps kapacitet att fokusera tillsammans som är mycket knöligare, jobbigare. Eh, så någonting går ju förlorat. Och Nu tänkte jag passa på, när jag har er båda här framme hos mig och be er resonera lite grann kring, ni har ju varit inne på det men vad är det som, är det som gör att det är så viktigt att kunna förklara varför man ska samverka och samspela? Vad har ni för tankar kring det? Men jag tänker mycket, för att återknyta till det Frida sa tidigare också att i dagens arbetsliv, generellt, skulle jag vilja säga, det räcker inte att bara göra mitt jobb, utan i mitt jobb handlar det också om att relatera till andra, att samverka med andra, att samordna sig. för som sagt Jag är ofta en del i en kedja. Det jag gör eller inte gör det påverkar dig eller dig eller kanske våra kunder eller vilka som nu är mottagare av det vi gör. Uh, och jag tror att det är ett viktigt inslag att jag i min medarbetarroll också deltar i olika forum för att kunna bygga de här relationerna för att kunna samverka på ett positivt sätt. Och det här kan ju vara en utmaning för chefer att förklara det här men återigen, det är just det här varför som är jätteviktigt, som du ju återkommer till också. Mm. Jag tänker också att det inte låta som att det är ett mjukt värde, någonting som är fluffigt och härligt, kanske där borta, utan att man kan konkretisera. Det här behöver vi få gjort på det här sättet tillsammans med de här personerna i gruppen, därför att det ska bli där framme. Så att man kan visa det på hur vi, hur vi skapar det där stora senare, hur vi skapar det nu. Det är viktigt. En annan del som, som ofta kommer upp i de här sammanhangen det är ju det här med rekrytering och introduktion. Och så där. Vad tänker ni om det? Jag tänker att tänker vi, vi har haft ett tonläge ett tag som har handlat om hur kan man kan dra till sig talanger framför den unga generationen. Man måste ha ett så fantastiskt medarbetarerbjudande. Då blir det väldigt fokus på att rekrytera talanger och man glömmer ibland fråga de som redan finns i organisationen. Hur, var, var, liksom, hur kan vi utveckla dig? Det, det blir lite olika villkor för de som in, tillkommer och de som redan är på plats. Och Sen tror jag man underskattar, oavsett generation och, och vilka man behöver rekrytera Folk i rekryteringsprocesser de, de gillar också för att få höra att chefen säger så här. Jag bygger också kultur i den här gruppen och det är viktigt för mig att... Och medarbetarrollen den ser så här. Och gränsen för vår flexibilitet vad gäller hybridarbete den har vi bestämt ska sitta här. det Här drar vi gränsen. Och det är därför och därför. Så till och med en rekryteringsprocess är det det är rätt häftigt att få höra att jag ska kanske få jobb här på det här stället. Där de bryr sig om sitt varför, sina grupper. De säger här är det stopp på flexibiliteten, och jag vet varför. Så den är jätteviktig. Och jag tänker just i en rekryteringsprocess. Så är det ju, alltså, Tänk tänkt att komma till ett kontor, jag är ny det är soprent. Det är ingen där. Alltså, skulle du själv vilja ha det så? kan man ju fråga sig. Eh, och jag tänker som eh, en rekrytering och en onboarding, som vissa säger. Det är en otroligt viktig process när, du, när medarbetare, eller chefer, också för den delen, kommer som nya för att lära sig färdigheter och att, att relatera till varandra. Och det är väldigt svårt om kontoret är tomt, naturligtvis. Och skulle jag vara chef i en sån situation då skulle jag ställa krav på att under den här perioden då är jag definitivt här, och en stor del av kollegorna just för att kunna ta emot den här personen på ett positivt sätt. Och det kan också, hur det här går till är också avgörande för den här personens kommande arbetsglädje, motivation, hur snabbt man kommer in i jobbet. Att rekrytera idag, det är, ganska, det är en ganska kostsam process. Så att inte ta tillvara på den investeringen är ju ganska dumt, rent ut sagt. Och det där är ju ganska gammal forskning. Det är ju inte så att det är nytt det här att forska på hybridgrupper och folk som sitter på olika orter. och, så där. och Då har man ju sett sen länge att om vi bara har träffats en eller två gånger i helkropp så att säga, och vi har sett liksom de här mikrouttrycken runt ögonen någonstans så minns jag doften av dig sen. Och då kommer det vara mycket lättare att samarbeta via länk och kanske inte höras eller ses så ofta. Mm. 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 Chefernas kompetensutveckling, då? Vad har ni för eh, tankar om det och erfarenheter som ni vill dela med er av? Jag tänker, jag nämnde ju det tidigare att chefer själva, de hade ju bedömt vilka behov de hade eller inte hade av kompetensutveckling. Eh, teknisk utveckling, har man behov av det, det är ganska lätt att fixa. Eh, det är en vanlig, traditionell kurs kan jag tänka mig, för att åtgärda. Men sen finns det ingen facit vad som är bäst just i din verksamhet utan det måste man tillsammans med en medarbetare fundera över och vad behöver jag då som chef utveckla? Så där får man pröva sig fram lite grann, helt enkelt. Jag skulle också snäva in tidsperspektivet och säga vad behöver vi för tekniska hjälpmedel i det här mötet som varar så här länge? Och, vad, vad, och det där igen, det är också en kompetensutveckling att läsa på om. Hur bygger man grupp när man inte ses och kanske inte jobbar med samma villkor? Hur bygger jag gruppprestation eh, eh, och, och feedbackkultur? Hur gör jag det när, när folk är lite på olika orter och ibland ses bara på länk över lång tid? Eh, ja, men det kanske kräver att jag... Eh, jag vet, vi pratar normer mer. Att vi, eh, man har krav på vilken, vilken ljudkvalitet det ska vara i folks och, eh, att jag också Orka krav, kravställa på den tekniska delaktigheten. Det är också en kompetens. Och sen tror jag bara tillägga där att eh, oftast, eh, om du jobbar i en organisation eller företag som chef, så är du ju sällan helt ensam mm. eh, och ställs inför ett dilemma, men du behöver inte lösa allting själv. Dels har du medarbetarna, men prata med dina chefskollegor. Hur har du löst det här? Vad, vad har du mött för utmaningar? Och Kan man dela med sig av sina erfarenheter så underlättar det, självklart. Mm. Som jag nämnde tidigare i inledningen så har vi fått många frågor från er deltagare. och Vi kommer att beröra några av dem nu i den här lilla frågestunden. Och en fråga som vi har fått är hur hanterar man avundsjuka mellan avdelningar som har olika krav på hur många dagar man måste vara på plats på kontoret. Ja, vilken bra fråga. Um, det tycker jag tycker ofta man tappar det där. Arbetslivet och arbetsplatsen väcker en massa känslor. Harm och, och, och avundsjuka och um, underlägsenhet och en massa saker. Och, och det där måste man ju våga ta i. Jag tänker att man hanterar det genom att ha ett tydligt varför. Man vet varför det kommer inte kommer att vara lika för alla. Rättvisa är ju inte det. Det vet vi åtminstone i teorin. Varför har den här personen fått de här, den här flexibiliteten, det här utrymmet och du får inte det? Varför håller den här, också, också inom en organisation, varför jobbar den där avdelningen och den chefen har sagt något annat än vår avdelning gör och du, det du säger till mig, frågar medarbetarna? Att inte vara så um, oförberedd eller rädd för att, för att berätta det. Och undrar du varför du och en chefskollega har valt helt olika vägar, prata med varandra. Det är det där, du var på den för en stund sedan, det där är relationell koordinering. Och behovet av det bara ökar, hela tiden. Korta, enkla du. Jag har hört att du har sagt så här till ditt gäng, så har inte jag sagt. Hur ska vi, liksom, hur ska vi göra det här begripligt och vettigt? Men också orka stå i, det kommer inte vara lika för alla, för vi ska åstadkomma det där, och då är det inte lika. En annan fråga lyder så här. Hur får vi ledningen att ta beslut i de här frågorna och inte lägga ut hela ansvaret på cheferna? Jag tänker så här, återigen ta hjälp av varann. Om cheferna i det här fallet har framfört ett önskemål och talat om att vi har behov av riktlinjer men att man ledningen av någon anledning ändå inte vill tillmötesgå det samla chefskollegor, diskutera hur ni ska agera sätt upp några gemensamma spelregler, riktlinjer och utgå ifrån dem i så fall. Jag upplever att konflikter mellan kollegor blir vanligare på arbetsplatser där det förekommer hybridarbete. Man ses inte lika mycket och de naturliga träffpunkterna vid fikan, lunchen och kaffemaskinen uteblir. Hur bör arbetsgivare göra för att bygga, bygga en bra sammanhållning i en grupp som arbetar på det här sättet? Det är också en jättebra fråga. och jag tror igen så där, eh, Det är egentligen inte väsensskilt mot hur det alltid har funkat. Hur har du tidigare, när det inte var hybridarbete i samma utsträckning som det är nu i ditt ledarskap? Hur byggde du då gruppsammanhållning och förmåga i den här gruppen att ge varandra korrigerande feedback, att kunna ha olika åsikter att ha olikheter i sak och uppgift och ifrågasätta kanske varandras roller? Och varför ska du göra det där? Att klara det, det har ju alltid... Att bygga en sån kultur som, som förhoppningsvis då klara det. Det har ju alltid gått i chefsrollen. Att ställa sig frågan, hur gör jag det när de inte ses? Då? Och faktiskt lite mer än hittills, involvera medarbetarna själva i det. Hur vill du förebygga att det blir konflikt nu när ni två har så olika omständigheter? Um, hur vill du se till att ni fortsätter hålla kontakten eftersom era uppgifter flyter ihop så himla bra? Och om ni låtsas att ni inte tycker olika, då kommer vi tappa i kvalitet. Så hur tänker du göra med det? Alltså, involvera alla i den där frågan. Jag tänker till frågeställaren, jag är inte ensam om de här funderingarna. Vi, ganska nyligen släpptes en, en undersökning från Brilliant Future som bygger på en jättemängd medarbetarundersökningar som kunde visa att på flera punkter upplevs arbetsmiljön sämre idag än före pandemin. Och bland annat så är det så många som, nu måste jag tjuvkika var fjärde medarbetare just nu upplever en negativ konflikt på arbetet. Hur hantera ”jag är lite sjuk och kan inte komma till jobbet men kan sitta hemma och jobba”-problematiken? Till exempel att kollegor måste hoppa in på fysiska möten istället. Kan det här vara andra orsaker till att man vill arbeta hemma? Ja, det skulle det kunna vara. Men till att börja med skulle jag vilja säga att jag tror att vi generellt är lite för mycket sjuk närvarande och det här gäller inte minst chefer, i min erfarenhet. Är man sjuk så säger kroppen att jag behöver vila och återhämtning för att snabbt komma tillbaka. Sen har jag full respekt för och förståelse för att man kan känna sig lite småkrasslig, ändå vara fullt fräsch i huvudet, så att säga, men man vill inte smitta någon kanske på arbetet. Men oavsett eh, hur man väljer att göra så måste ju någon ändå hoppa in om det är krav på ett fysiskt möte. Eh. Men visst, det kan finnas andra orsaker. Vi vet att under pandemin det var ju en jätteutmaning för många chefer att liksom få en känsla av hur mina medarbetare mår. Och Många kunde då gå under dagen. Det kunde handla om till exempel personer som har problematiskt missbruk, psykisk ohälsa, kanske kränkning eller konflikter och liknande som chefen helt enkelt inte kunde upptäcka eller hade svårt att upptäcka om inte medarbetaren själv ville berätta. Mm. Men jag tänker så här att om det är ett mönster hos samma individ att det här uppkommer, ja, men jag är lite krasslig jag kan inte komma in då tycker jag att man ska bli tydlig som chef. Dels våga ställa lite obekväma frågor. Det är inte alla som tycker det är helt skönt, men det behöver man göra som chef. ibland. Och följ upp den här personen om det upprepas och försök ja, ställa frågor redan reda vad det handlar om. egentligen. Mm. Mm. Där tänker jag också Att ställa specifika frågor, det där är också en psykologgrej. Att, att Man blir lite hemmablind för hur, hur specifikt vi menar när vi säger ställ frågor. Eh, man såg under pandemin och efter pandemin att, att människor blev understimulerade av att ha så lite samröre med andra och också av andra skäl, glädjeämnen som försvann i livet. och När man frågade folk känner du dig understimulerad, ledsen, ensam och då svarade man nej på det. Men hade man frågat så här, känner du dig stimulerad har du någon tillsammans Känsla just nu, Känner du att du synkar med andra och att ni får synergieffekt? Då hade man fått nej. Man måste kunna liksom också beteendefråga lite grann. Hur mycket samråd har du haft med kollegorna den här veckan? Och jag tänker också, apropå det där med att vi blir mer effektiva när vi sitter ostört men vi kan få lägre kvalitet i det vi gör. Och Säger man gång på gång till sig själv, eller man hör andra säga ”Jag är lite krasslig, men jag kan göra det här ändå” då kanske man ska ställa sig själv och sina medarbetare frågan ”Vad är det för uppgifter du gör som, som funkar att göra när man är ganska i risigt skick?” mm. eh, För vi kanske tappar någon kvalitet då. Vi kanske inte ska jobba med svåra, eh, svårkoordinerade uppgifter medan vi liksom snorar och hostar. Och... Men det är ju samma fråga som vi alltid har behövt ställa. Mm. Hur kan man motivera kollegorna att komma till kontoret när en del av teamet jobbar från andra länder och mötena ändå är på Teams? Jag tror mer av samma. Prata om varför. Och, och vi vänjer oss ju snabbt vid den här lyxen att kunna ha teammedlemmar som sitter på andra sidan jorden. För inte alls länge sen hade vi inte, helt enkelt inte kunnat ha den personen anställd. Ibland är de ju dessutom anställda på andra premisser, kanske i sitt hemland. Och med andra villkor. Så igen, inte vara rädd för såna frågor. Men också kunna säga att tänk vara lyxigt att vi kan ha den här experten som, som till och med jobbar under en annan tidszon än vi. Men vi som är här, vi måste kunna bära det där som är eh, tillsammansheten, relationella koordineringen och alla ord man kan tänkas ha för det. Vi måste hålla fanan högt för att kunna få idéer vid kaffemaskinen och i mellanrummen. Och att, att, så här, det är inte heller bara för trivsel. Dessutom hänger ju Effektfullt grupparbete, alltså gruppprestation, hänger ju ihop med välmående. Så att säga att vi ska komma hit för att det har alla de här mätbara effekterna. Så, och vet du inte vad du har för mätbara effekter, ta reda på det, för det finns. Mm -hmm. Sen tänker jag också, du är inne på det också, att de här personerna som jobbar från andra länder, mm. de är sannolikt anställda på andra premisser mm. och har också i sina anställningsvillkor att de jobbar just från andra länder på mm. distans, medan de andra sannolikt inte har det. Och har man inte det, det är ingen rättighet att jobba hemifrån. Det är en möjlighet, men det är ingen rättighet. Svårigheten att säkerställa att medarbetare arbetar vid distansarbete utan att jag ska behöva känna mig som en kontrollant eller att medarbetaren ska känna sig kontrollerad det fungerar bra i de flesta fall, skriver frågeställaren. Det här känner jag väl igen från <laughs> möten med chefer och frågeställningar vi får in också till vår rådgivning. Men jag tror att oavsett om du är chef och har dina medarbetare omkring dig fysiskt eller eh, hybrid- eller digitalt bitvis så måste du vara väldigt tydlig med förväntningar på dina medarbetare. Vad förväntar jag mig att du ska göra eller inte göra? Hur följer vi upp det? Och då handlar det inte bara om att göra sina rent operativa uppgifter utan allt det andra vi talar om också. Mm. Att bygga relationer och så vidare. Och det behöver inte nödvändigtvis vara att kontrollera för att man följer upp utan det är också ett tecken som chef att jag visar intresse för det du gör, hur det går för dig. Har du stött på problem? Behöver du hjälp på något vis? till exempel. Däremot om det är så att en person ständigt Uppvisa kanske sämre resultat, inte håller deadlines. Ja, men då får man ju bli lite tuffare och ha tuffare uppföljningar. åt de specifika frågorna, mm. som du uttryckte det. Eh, och kanske också kräva att de måste vara på plats fysiskt. Vi behöver börja runda av och jag tänkte be er att dela med er av era tre bästa tips. Vill du börja, Anki? Absolut. Först och främst så rekommenderar jag dig som chef att vara nyfiken. Våga pröva dig fram, utvärdera, gärna tillsammans med dina medarbetare vad som fungerar bäst för just er verksamhet, både här och nu, men också på längre sikt. Var tydlig med skälen till varför eller varför inte du tillåter flexibilitet i olika omfattning. Och inte minst, avsätt tid när dina medarbetare kan ta kontakt med dig spontant om du inte själv är på plats. Mina tips då, de är reflektera över och prata om när hybridarbete hjälper mot gemensamma mål och när det skälper gemensamma mål. Du kanske behöver leva med det, men prata om det och reflektera över det. Den andra är mät. Det kan vara en fysisk eller virtuell post-it över egna och andras beteenden som ökar eller minskar, blir eller uteblir, som har att göra med hybridarbetet. Lägg med frågor om alla de här fyra pusselbitarna i pulsmätningar, i medarbetarundersökningar. Titta både på det som sker och beteenden som kanske uteblir som synergieffekter, innovationer, känsla av sammanhang. Det går att mäta. Vill du veta mer om det, så läs på. Och den tredje är att lämna huret hos dig själv eller hos medarbetaren. Säg ungefär så här. Det är klart att vi har flexibilitet och den går ungefär så här långt men min förväntan är också att du är med och bygger kultur att du är en kravställande och välkomnande kollega och medarbetare. Och hur du löser båda de där. Flexibilitet och att vara en lagspelare och bygga kultur med mig. Det kan vi prata om, men du måste lösa det. Vill du ha mer kunskap om hybridarbete? Skanna QR-koden som leder till information om Prevents utbildning, det hybrida kontoret. Stort tack till dig som deltog på webbinariet idag. Hej då!